Det är dags för parapeppgympa igen. Jag heter Johanna. Eva. Och parapepp, det är digital träning som är en nysatsning från Parasportförbundet. För att fler, eller för att vi ska kunna motivera fler att kunna röra på sig tillsammans. Och detta är samarbete med Sigma. Men vi drar igång på en gång. Vi börjar med att gå på stället. Kan ni inte vara med live nu så kommer det här att sparas ner så ni kan kolla på det i efterhand. Ni får jättegärna kommentera var ni är i Sverige och om ni kör. Och ni får jättegärna dela det här videoklippet så ni kan sprida det ännu mer så fler hakar på och kör med oss. Så vi ska lägga till, vi kramar oss och ner med armarna. Vi kramar oss och ner. Ge en stor måndagskram och ner. Kram och ner. Snyggt. Vi kommer hålla på i cirka 15-20 minuter. Snyggt. Vi stannar till. Så kommer vi jobba med armen bak en halvmåne. Och så fram igen. Och så byter vi arm. Halvmåne. Och ner. Och byter. Halvmåne och ner. Snyggt. Härligt med lite gympa nu. Börja veckan. Och vi biter och sträcker ut. Snyggt. Vi har 20 stycken live med oss nu. Superkul att se. Hoppas ni hakar på och kör med oss. Nu ska vi lägga på att vi går samtidigt som vi gör den här halvmånen. Så vi tar med armen bak och fram. Vi hälsar Kim Nilsson välkommen. Hoppas du tränar med oss. Vi vill lite koordination samtidigt. Alltid bra att träna. Eller hur, Eva? Ja. Bästa. Flera saker samtidigt. Snyggt. Vi stannar till där. Så ska vi jobba hela vägen runt bak. Och så byter vi arm. Så vi lägger till benen här. Och en stor sol. Stort vi bara kan. Locka fram solen. Här i Östersund har vi sol just nu. Men annars bjuder det på blandat väder. Och vi håller på med parapeppgympa just nu. Digital träning för att motivera och inspirera fler att kunna träna live samtidigt. Och kan ni inte vara med och träna just nu, då kommer den här videon att sparas. Så ni kan se på den i efterhand. Snyggt. Och ni får jättegärna dela den här videon så att fler tränar, era vänner och bekanta. Snyggt, vi stannar till där. Då ska vi gå lite framåt. Så vi fram ena benet. Och så går vi bakåt. Och bak med ena benet. Så bra. Och bak. Snyggt. Och bra. Och bak. Snyggt. Och bak. Skutta lite framåt om jag vill. Och bra. Och bak. Enkel. Parapepp är ju digital träning. Som en nysatsning från Parasportförbundets sida. För att få fler att träna. Nu i dessa tider. Och man kan göra det live samtidigt som oss. Och sista gången fram. Och bak. Och vi stannar till. Vi går lite åt sidan. Två steg. Och så på andra hållet. En gång till. Sida. Och andra hållet. Snyggt. Och två steg åt sidan. Det är ju så viktigt med träningen i dessa tider. För man mår ju så himla bra av det. Kan du berätta varför du tränar, Eva? Ja. Jag mår bra. Jag mår bra.
Och det är roligt. Och det är roligt, perfekt. Snyggt, vi ska sträcka oss åt sidan. Så vi pressar sina sidan. Och så visar vi våra biceps hur stark vi är. Så vi pressar. Och så visar vi hur stark vi är. Så byter vi hand och pressar. Och spänner våra biceps. Snyggt. Pressa. Och spänner. Snyggt, vi byter. Så långt vi kan. Och så spänner vi våra biceps. Snyggt. Visar hur stark vi är. Vi kör ungefär 15 minuter, så ungefär 10 minuter kvar av det här passet. Vi har kvar en lite boxning, lite koordination och lite puls. Snyggt, kör en sista gång. Ja, det är spännande. Snyggt. Sätt ihop händerna upp. Ihop händerna så jobbar vi en 8. Vi hälsar Eva Sundqvist, välkommen. Det är parapetgympa. Och du tränar med oss. Då har vi en stor 8. Stora rörelser. Snyggt. Med lite rörlighet i hela kroppen. Ni får jättegärna gilla och dela det här klippet så att fler blir inspirerade till att träna och röra på sig i dessa tider. Vi stannar till. Då har vi ena armen upp, motsatt ben. Tre gånger, pressar vi. En, två, tre. Och så byter vi. En, två, tre. Och byt. En, två, tre. Och byt. En, två, och tre. Så att vi kikar. Snyggt. Jag blir lite större. Högre. Snyggt. Så heter vi Jenny, välkommen. Hörde jag inte efternamnet. Då har vi vidare. Och sista gången. Snyggt! Vi ska låtsas att vi spelar lite piano. Så vi låtsas att vi spelar på piano och så vrider vi på överkroppen. Så långt vi kan. Snyggt! Och en vridning på ryggen. Vi låtsas att ni spelar. Det är Mozart som spelar piano. Snyggt! Vrida så långt vi kan. Kom igen. Snyggt. En sista. I 30 stycken så kolla live med oss. Och att ni alla hakar på. Snyggt. Vi ska kicka i rumpan. Så upp i benet. Vända mig om. Upp. Större rörelse. Vi hälsar Kari. Hälsa Kari välkommen. Hoppas det är bra med dig. Du hakar på vår gympa. Du har säkert redan tränat idag. Vi kan lägga på armarna. Det är en klapp. Klappar in den här måndagen. Måndagspeppen med parapeppgympa. Snyggt. Kom igen. Lite grann. Snyggt.
lite där. Kommer jobba med lite mer koordination. Så vi tar ena handen, insida fot. Och så byter vi andra handen. Vi kör varannan fot. Och man kan även köra mot knät om man vill det. Vilket som känns bäst. Bra. Ni får jättegärna kommentera. Var är ni här i Sverige och kör? Gärna visa någon bild om ni hakar på med oss. Och kan ni inte köra live med oss just nu, så kommer den här videon att spara så ni kan se på den i efterhand. Snyggt! We twistar! Favoriten från förra veckan, om ni är med oss. Skaka lite rumpa. Det är aldrig fel. Måndags. Dansa in måndag. Eller hur Eva? Ja. Kommer du bjuda på någon sång idag då? Va? Kommer du bjuda på någon sång? Ja, det vet vi inte. Det vet vi inte än. Ja, det står att se. Vi måste alltså hänga kvar. Nej, bra. Vi ska göra samma sak. Nu ska vi toucha fötterna bakom bakom ryggen. Om man kommer åt dit. Antingen kan du motsa, eller så tar du samma fot. Det var lite kuligare. Det är bra, snyggt. Det är bra. Här hade jag 3 timmars startpass. Jag kanske får se på det här klippet imorgon bitti. Börja morgon med lite gympa med oss. Nej, snyggt. Vi twistar på. Använd armarna. Kom igen. Dansa in den här måndagen med lite harrapeppgympa. Nej, snyggt. Ska du visa vad snygga dansmotsingen som du gjorde förra veckan? Nej, bra. Dansa hur man vill. Pulsen ska upp. Snyggt. Vi stannar till. Kör lite balans. Var supermän kallar ni, Eva? Ja. Stoppa ett ben. Ut med armen. Sträcker ut. Och så byter vi sida. Precis. Tänk att när supermän är ute och flyger. Ja, vi byter. Nej, bra. Träna balans. En gång till börja. Snyggt. Vi boxas. Framåt. Vi spänner magen. Jobbar. En arm i taget. Snyggt. Hoppar vi på. Kom igen. Öka på tempo lite grann. Lite snabbare. Lite rappare. Fram med inre Rocky. Snyggt, vi kör lite balans. Stoppa ett ben, Superman igen. Och så byter vi ben, Superman. För en gångs skull får man låtsas att man är en superhjälte. Där ute och flyger. Snyggt, och vi byter. Så kör vi en gång till. Sträcker ut. Ja, vi avslutar med lite skidåkning. Och vi jobbar så. Skidhopp. Sista rycket. Hoppar in. Hela kroppen. Pulsen ska upp. Målraka. Yes. Vi ser målportalen. Så väga på lite snabbare. Kom igen. Hela vägen in. Bra jobbat! Ska vi in i upploppet, sista sekunderna! Bra, kom igen! 3, 2, 1. Och stopp! Ja. Då är vi klar. Ja. Parapepp gympa för idag. Hoppas ni alla hakar på. Och som
Den här videon kommer sparas, så ni kan se den i efterhand. Ja. Nästa vecka. Och vi kör nästa måndag igen, klockan 4, och då kommer Henrik vara med. Jag kommer in och säga hej. Kom in. Kom in nu. Då är det vi tre som kör nästa vecka. Jag. Eva. Och Henrik. Så vi ses då. Hejdå. Hejdå.